Sök. Lite nyare miljö att söka vi. Vi får se hur man löser saker. Artlist.io. Music licensing reimagined. Artlist.io. Ska jag ta för det heller inte? Inte nu längre. Jag känner vittringen i alla fall. Music licensing reimagined. Jag har aldrig haft det här just då. Music licensing reimagined. Ah, fenomenal! Du är fenomenal! Ah, vad duktig du var! Oj, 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 vilken kille! Du får lite extra godis för att så lite kämpigt det där, tror jag. Ja, det var bra, det är en till kvar. Ja. Kommer ner den här vägen. Ja, och ner. Fot, fot. Oj, vet inte vad jag hör. Nu ska vi ringa efter frun, för henne har vi tappat bort också.